Tjena! Välkommen tillbaka. Medpack 2. Dag 27. Det gick bra där nere. Det var inte skött. Gjorde du inte det? Jo, vi gjorde det. Där, tidiga mattor. Precis vad vi behöver. Men för att kunna göra Philosopher's Stone så behöver vi glowstone. Och det har jag ingen. Så därför måste vi ge oss ut på ett litet självmordsuppdrag. Och det uppdraget går ut på att skapa en ossismörsmörsmörhjälm och en sån. Så att vi kan ha på oss en härligt fin rustning. Sen går det ut på att göra ett svärd. Så att vi har att slåss med. Sen så gäller det att spara på dem. Ta lite kol. Nej, kol. Så, 47 stycken. Bra. Jo, jag tänkte att vi skulle ge oss av ner i grottan. Alternativt bort till den där. Jag tror faktiskt att vi ska ta och börja med den där. För har vi tur så finns det glowstone där. Jag är inte helt säker på det. För jag vet inte riktigt vad som finns alls här inne. Men det vore ju nice. Finns det glowstone där inne? Tror du det? Ja, där var dörren. Vad bra att du vaktade den. Okej. Jag lyser upp lite. Vi börjar med att gå upp och kolla. För har vi tur så finns det någon form av belysning här. Men nej. Det gjorde det inte. Okej. Då tar vi och chansar på att gå ner här då. Men det där väl var det sista jag gör. Jag känner det här spelet rätt. Ska vi se. Aha, nu kommer jag in i den dungeon som jag redan har kommit in i, fast från rätt håll så att säga. Och det är väl förmodligen helt livsfarligt. Jajamän. Cracked stone bricks. Frågan är, där finns en spawner. Jag vet inte var det finns. Någonting på golvet där. Där borta har vi en spawner. Men jag ser inga glowstone alls. Ja, vi tar den här vägen då. Har du mat? Men det lyser där borta i alla fall och det är bra. Det skulle ju kunna visa på. Du skrämde mig lite grann faktiskt. Då gör vi så här. Vi stänger för här. Så. Vi har en. Shit. Vad var det där för ett jävla monster då? Spindlarna kan ju komma igenom förstås. Så här. Så. Tar vi den här vägen först då. Kan det komma upp saker här nu? Nej. Den där är bra. Här lyser förhoppningsvis så finns det glowstone. Nej, det var en pumpa. Helsike.
Det sprutade eld. Och det fanns inga glowstone. Där måste finnas en monster som ska göra ett hål där. Mm. Ska vi prova det här hållet då? Vi är jättesnabbt dit bort. Klarar jag mig? Ja, gjorde det då kanske. Bra ruschat. Ingenting här. Ja, ska se. Kom igen, glowstone. Såklart inte. Master spawner. Mm, bra. Okej, okay, jag skulle behöva lite. Varför tog jag inte med mig? Ja, ah, perfekt, tack. Ta och täpper för här, tror jag. Oh my god, vad är du där? Okej, du verkar instängd. Och det är helt okej med mig att du är det. Ja, du har väl spånat i elden där förstås. Glowstone Nema. Ska bara som vanligt. 2251. Okej. Ingen där, ingen där. Okej, okay, ingen glowstone. Kan man få glowstone när man slår igen en sån där kanske? Nej, slår man för det. Wow. Det där är ju farligt. Där kan det ju ramla ner vad som helst. Och här kan det förstås inte komma upp någonting, men man vet ju aldrig. Okej. Okay. Ingen glowstone. Nope. Då gör vi samma rush åt det här hållet då. Borde ju funka. Okay. Vart är tillräckligt ljust? Ja, det blev det. Och jag är tillräckligt långsam. För nu tog jag skada. Nu ska vi se. Upp. Demon Hunters try to swim in lava. Ja, det verkar ju dumt. Vad gjorde ni det för? Och var är ni någonstans? Mat. Jack of Lantern. Oh shit, det var spånen som var igång. Jag är ju slow nu så att jag är skadad. Så här då. Så. Weakness book. Projector protection. Hörde dig. Fälla nu så dör jag ju så att stå härliga till. Men det här verkar safe. Kruka. Här bor de. Det är någon som har varit där ganska nyligen också. Men att det brinner. Kom igen, glowstone. Diary. Jag kan ta läsa sen. Facklor. Jag kan ta brödet också då. Boken. Jag tar om det också. Så. Men ingen glowstone. Däremot en bokhylla och en säng. Har vi visserligen ingen nytta av just nu. Så det får stå kvar.
Okej, det var någon som bodde här alltså. Där har vi skelettet. Ja. Okej, okay. Det kommer spånas fler bara. Okej. Men varför finns det ingen glowstone? Det är det jag behöver. Glowstone. Ser ut här då. Kanske det är safe att gå in här då. Tror ni? Vänta om jag går dit. Där har vi den där, ser ni? Där har vi en. Oopsie-do. Han hoppar upp den jäveln. Hoppa upp. Nej. Rock and roll in your brain. Kommer nu, det är väl inte här nere va? Oh no. Jesus, nu har man hoppat upp. Jaha, där borta har vi något. Jag kan inte springa dit. Har vi någonting som jag måste... Kommer den till? Nej, vad händer du? Jesus, jag tänker ett hål. Let's get... Tillbaks. Släng för. Okej, nu är vi så. Sätter vi där. Whoop. Double chest. Boulder dash is over. Nice. Spara det som sparas kan. Så. Vad är det för? Det är mitt i natten. Så det är ingen idé att jag... Jag är så skadad. Jag hinner aldrig springa fram till den där. Det är skitigt i det spelet att det är så. Men. För då är det. Då kommer jag tillbaka till min lilla by där borta. Men det kan ju för sig vara värt. Så lätt jag gör så här. Slänger upp allting här. Så. Nej, inte den. Se, det är så skadad. Där har den chupacabran. Ska jag prova se om jag kan komma åt. Det hinner ju inte. Jag har aldrig fram innan det. Jo, där med tusan. Wow, kom inte upp. Håll dig kvar där nere. Din shade för tusan. Smite meister. Missiter, missiter. Okej, där har vi obsidian. Jag tittade ner och dog av spikar. Tappade hela min rustning också. Oh. Boulder dash på det där. Okej. Okay. Jaha. Det var inte riktigt som jag hade tänkt mig. Hur kan jag missa och gå sådär? Nej, har jag inget... Har inget trä? Nähä. Det var märkligt. Där har vi en trä. Bra. Och där har vi trä. Och vi har trä överallt.
Hur mycket träd som helst. Här då gör vi en sån. Och sen så gör vi en sån. Facklor kan vi nog behöva för att... jag kommer inte få tillbaka mina prylar. Jag hade redan sån. Jag behöver inte göra en sån. Där har vi trä. Det kanske inte behöver just nu. Jag ska alltid ha med oss det. Ingenting där, ingenting där. Aj. Jag går upp och kollar. Så. Här har vi... yxa kan vi ta med oss. En kolbit. Fyra små... facklor. Så, då ska vi se. Boulder Dash är slut. Nej, massa måste ut. Oj. Vad var det? Oj. Vad var fågeln som lyfte upp en stackars YouTuber? Coolt. Ja, det lade ner igen. Tappar honom hela tiden. Nytt försök. Jättemånga där borta. Hopp, nu dog han. Nej. Hoppsa, det är bröts lite där. Så, nu tillbaks. Wow, vilken är borta? Nej, det är där. Hur ska jag ta mig förbi det då? Kommer jag inte göra det? Det ser ju jättefarligt ut. Okej, vi väntar ut dem där. Lite grann. Och så får vi helt enkelt ta någonting och käka så länge. Baka potatis funkar. Då ska vi se. Och samtidigt så verkar det ju inte finnas någon glowstone där. Så hur ser det ut med obsidian? Kan vi göra en 8? Vi behöver två till. Eller vi skulle faktiskt kunna göra så här. Vi kan göra... två hinkar. Behöver mer järn. Tänkte vi kan göra en portal till Nether. Och har vi tur. Så. What? Ja, där. Så. Hittar vi glowstone direkt. Och så att om vi bara springer ner. För mig, jag hade en hink med vatten för det, men det kanske inte hade. Ingen hink där. Nej, det är ont om hinkar. Okej. Okay. Så egentligen behöver jag 3 hinkar. Det ska vi kunna fixa. Det är lite slöseri på grejerna, men... nu gör vi så. Så. Så vi börjar med att hämta lite lava. För det kommer vi att behöva om vi ska göra en portal utan obsidian. Sluta skräms. Och om vi inte minns fel så finns det lava längst ner här. Här och då ska vi... den gick bra. Den gick bra. Jag väntar på att det ska komma... jäkla monster här. Ungefär sådär, ja. Det är så här. Nej, ingen monster. Oh, är det där? Och det är ju riktiga diamanter. Och där nere har vi lavan.
Perfect. Det var ju mer än... Om man vågar och titta ännu mer. Och det riktiga diamanter också. Nice. Det var ju klar bonus. Där har vi lava. Okej. Okay. Nej, vad gör jag? Jag ska ju ta... Om jag ändå är här ska jag ju hämta hinkarna med lava. Så. Så ska vi ta... Så. Där, bra. Ingenting där. Ingenting där. Ingenting där. Bra. Då kör vi. Varför blir det så där varje gång? Herregud, det är helt sjukt om det kommer i diamanterna just också. Har jag ingen... Nej, såklart inte. Varför skulle jag ha trä helt plötsligt? Spring och hämta... Jag antar den har varit igång för det inte finns någon kol. Jag borde ha räknat ut att det skulle komma en sån där jävel. Alltså. Vi har ett svärd också. Vi kommer alltid behöva. Men jag för mig att de där försvinner. Någon konstig anledning. För nu, förut när jag har... råkat ut från sån där och gått tillbaka då vart den varit borta. Åh, köpa kabra. Vilket jag tror att den är borta nu också. Man vet ju aldrig, vi får se. Bara diamanterna är kvar så jag är nöjd. Jag borde som sagt ha fattat. Japp, den är borta. Så, då ska vi se. Då har vi 2 sådana och 8 diamanter. Nice. Spring hem igen. Oof, det där är inte hem. Och det är dagtid också. Bra. Eller ska vi ha den här nere kanske? Nej, jag måste ändå vatten. Jag måste ändå springa. Springa efter vatten. Eller ska man... Det är svårt alltså. Hur... För den hamnar väl ungefär på samma höjd i nedder som här. Så ju längre ner ju närmare lavan hamnar. Frågan är om vi ska... Om vi ska ha den här uppe. Ja, skitsamma. Först ska vi hämta vatten. Och då har vi här ute. Ingenting farligt. Bra. Då ska vi se. Ja. Diamanterna kan vi ta och lassa av där. Så, 18 stycken. Sweet. Ja, kanske kan ta på oss utrustning. Vi gör så här. Vi tar... Här tar vi den. Och så stänger vi av den. Precis här tar vi den. Oj. Nice. Så, okej. Okay. Nu
Nu ska vi se. Har vi någon mat? Ja. Bra. Börja med det. Okej. Nu ska vi se. Den där ska bort. Och då häller vi ner lite lava där. Och sen häller vi lite vatten på det. Så. Så tar vi bort den där. Och sen så tar vi lite vatten där. Så häller vi lite vatten på det. Så. Så tar vi bort de där två. Så, och då ska vi se. Vilka är med de andra? Nej, de glömde jag såklart. Skulle vi visserligen kunna göra hela portalen av lava, men... vi kanske är jättedumt då. Nej, nu har jag jättemycket diamanter. Så nu kan jag faktiskt göra en diamond pickaxe om man skulle vilja. Men jag väntar lite med det. Så, tidigare, 8 stycken. Flint and steel här för mig. Jag lyckades få med mig, eller dog jag med dem? Eller la jag den i den här andra kistan där borta? De grejerna har ju tappat. De är försvunnit nu. Det kan inte hjälpas. Vi hinner inte tillbaka dit. Eller ska jag ta och gå och springa dit nu? Det skulle jag faktiskt kunna göra. Nej. För då går de till och med ner där. Kanske förresten. Jag är nyfiken. Det är inte bra. För det var nyfikenheten som dödade katten. Vi provar. Har jag tur så kan jag hitta min rustning som ligger där och skvalpar. Det vore ju nice. Samtidigt som man skulle gärna vilja gå ner i Nether i det här avsnittet. Innan det blir alldeles för långt. Vi får se vad vi hinner. Så. Vi får se vad vi hinner. Där var den, ja. Precis. Var det här borta? Som var. Ja, det var det. Och de grejerna verkar inte finnas kvar här, va? Nej. De är borta. Finns det mer sådana kister? Eller vad säger jag, fäller här eller? Där, illusionary block. Illusionary blocks, va? Då springer vi. Fly för livet. Mina grejer var ändå döda. Borta. Då går vi ner till Nether. Ska se om vi ska ta med oss någonting här. Eller vänta, den här kan du få kvar. Den kan vi behöva när vi ska springa runt här nere sen. Svårt, va? Springa upp en trappa. Krävdes lite öga och handkoordination. Ursäkta. Kom här upp. Va? Måste jag upp en... Nej. Så, där. Okej, jag har skit för det. Nu går vi in med Nether och sen så hoppas vi att vi hittar glowstone det första vi gör. Så att jag kan skapa mig en philosopher stone. Shit, jag ska dumpa lite shit först. Nej, inte båda. De där kan jag dumpa också. Så, den där också. Nej, det går inte. Jag behöver ju ha den med mig.
Och det andra kan jag förlora. Vad hade jag för rustning? Jag kan förlora också. Det är lugnt. Så. Nej, jag är en fullblods... Jag kan glömma allting jag till. Och ni säger ingenting. Bara sitter och fnissar. Okamratligt. Va? Där. Jag förstår. Jag förstår. Ah, shit, jag behöver egentligen att... Nej. Jo. Egentligen behöver jag vatten för att stänga av den här nu. Ah, den där förlorar man inte. Eller plocka upp den varje gång. Dum-dum-dum-dum-dum. Var är vi nu? Snälla, ett snällt ställe nu. Ja, det var faktiskt förhållandevis snällt. Ingen glowstone i närheten, men... Samtidigt ingen monster heller. Player Death var kanske inte fel karta, men det skiter vi. Jag fick panik där. Glowstone. Jag vill bara ha lite glowstone, sen drar jag. Åh, nej. Hoppande spindlar. It's pitch black. Är det därför? Ja, men titta. Det här är skitläskigt. Och vad är det där för någonting? Knockback, då är jag ju körd. Och det drar vi. Herregud, en gång till. Nu är det avsnitt jättelångt här, men jag vill så gärna hitta glowstone. Men det kommer säkert inte göra. Oh, det där är rätt läskigt. Grejer. Försvann vissa saker i det där skiten förstås. Då ska vi se, var har vi grejerna? Jo, där är den. Den ska vara där, den ska vara där. Facklarna, var är de? Ja, de brann upp såklart. Av allt som inte skulle brinna upp så var det de. Och de gjorde det såklart. Är inte det fantastiskt? Så säg. Okej, då får vi använda sånt här då. Snälla, bara lite glowstone. Nu dör jag. Nu dör jag. Vad är det där för någonting? Nöder. Nu dör jag. Kom igen. Hitta hem nu då. Shit, släck den här. Det går inte. Jag dör. Okej, misslyckat. Men då planerar jag för hur det här ska skötas. Och sen så kollar vi in ner där i nästa avsnitt.